Hej och välkomna till en föreläsning om droger och attityder. Hur skyddar man unga i en drogliberal samtid? Jag som står här och pratar heter Erik Leijonmark och jag är generalsekreterare för EKAD, Europeiska städer mot narkotika, som är en förening av kommuner som är verksam i Europa mot narkotika. Både när det kommer till att förebygga drogproblem men också behandling försöker vi bistå våra medlemskommuner med. Och lite kort, vad gör vi? Vi anordnar utbildningar, konferenser, föreläsningar. Vi tycker att lagliga droger är mer problematiska än olagliga, så att säga. Så att vi vill inte ha fler lagliga droger i samhället. Vi försöker att torgföra denna åsikt i både nationella såväl som internationella forum där droger pratas om. Och det här är ju ganska intressant att sätta relation då till föräldrar i Sverige till exempel. Man växer upp och det är jätteviktigt att ha ett lokalt samarbete kring droger, att det förs ett bra arbete i skolor, familjen hemma. Men det kommer fortfarande saker till oss svenska föräldrar som händer utifrån. Och just nu händer det ganska mycket när det kommer till att normalisera narkotika. Framförallt i Nordamerika så sker en liberalisering och en legalisering och en kommersialisering utan främst cannabis men också viss annan narkotika som berör, kan man säga, och påverkar ungdomar även i Sverige. Så att vi försöker att finnas med i de också internationella forum där narkotikan diskuteras såväl som FN, EU och andra organisationer. Då. Och sen gör vi en rad andra saker, studieresor och vissa internationella projekt. Och min bakgrund i detta ämne är från statsvetenskapligt håll. Jag har skrivit en hel del om hur den organiserade brottsligheten lever av och tjänar pengar på narkotika. Alltså narkotikans betydelse för att finansiera omfattande kriminalitet och har närmat mig narkotikaämnet på det sättet. Och har även författat en handbok för föräldrar hur man ska kunna hantera sina barns umgänge i en allt mer drogliberal samtid. Vad gör man då? Intresset för denna fråga började väckas ganska tidigt och jag skrev tillsammans med professor Fred Nyberg i Uppsala som är beroendeforskare. Redan 2012 en ganska uppmärksammad artikel som delades eller kom att delas väldigt många gånger som handlade då om klyftan eller gapet mellan olika generationer, mellan en del ungdomar, långt ifrån alla, men en del ungdomar som hade en väldigt liberal syn på droger och det budskap som kanske kom dem till del från vuxenvärlden, skola, föräldrar och annat. Att det fanns ett ganska stort glapp mellan vad man ansåg och tyckte och tänkte om narkotika. Den delades mycket, fick rubriken Unga förstår inte riskerna med cannabis. Men huvudbudskapet i artikeln var mer att det är vuxna också som behöver nog läsa på lite grann mer för att inte bli omkullsnackade av sina väldigt belästa och begåvade tonåringar. Så att dagens upplägg är då följande. Jag tänkte försöka bena ut vad jag menar med att vi är på väg in i en drogliberal samtid. Prata specifikt om den drog som den här samtiden framförallt kommer att handla om, vilket är cannabis. Fortsätta med en del konkreta föräldraverktyg. Hur ska man som förälder bete sig? Vad är ett gott föräldraskap och vad kan vara skyddande i en sån miljö? Men också gå igenom en del argument som föräldrar har att brottas med när det kommer till ungdomars syn om droger. Så att om vi börjar med någon form av drogliberal samtid, vad är det då vi har kommit ut ur och hur har man sett på droger, kan man säga, genom historien? Pålästa ungdomar kan ibland slå sig med föreställningen om att ja, men droger har ju alltid använts. Hur kan man vara emot, vad vet jag, en planta som har liksom växt på jorden i tusentals år? Hur kan man tro att det går att bli av med den på något sätt? Och på ett sätt har de lite rätt i att droger har funnits, i alla fall vissa växter har funnits, som har haft psykoaktiva egenskaper, som har också beroendeframkallande egenskaper. Och de här narkotiska växterna, eller de drogerna kan man säga, om det är cannabisplantan, eller om det är opiumvalmon, eller om det är kokabusken, har ju växt under flera tusentals år och människor har använt sig av det. Bland annat i medicinskt syfte. Andra användningsområden har faktiskt varit inom religionen. Det vill säga att det finns vissa religioner som nyttjar det faktum att droger kan ha sinnesförändrande egenskaper för att komma närmare i kontakt med gudar eller andar eller förfäder till exempel. Så det är ett annat användningsområde. Och vissa har då använt sig utav narkotika eller droger i berusningssyfte. Men rätt mycket har ändå förändrats och gjort att drogsituationen har blivit betydligt mer allvarlig. Och det främsta skälet till det, ska jag säga, är kemin. Det vill säga att i och med
vetenskapliga landvinningar inom kemin kan man numera renodla och framställa droger ur de här växterna som finns i naturen. Och så kan man plocka ut koka till exempel och förena och förädla det till kokain. Man kan få fram morfin från opiumvallmon och man kan få fram väldigt högkoncentrerat THC från cannabisplantan. Och att man just kan göra det då, säg från mitten av 1800-talet, det har ju fullkomligt kommit att förändra hela drogmarknaden och hela drogsituationen för oss människor. Så att den moderna drogepidemin är inte jättegammal historiskt sett. Det är ju kanske halva 1800-talet och sen dess fram tills idag då, som vi har haft det. Och det är också en utveckling som hela tiden fortsätter. Att man tar fram nya droger, ändrar lite grann på molekylerna och så utvecklar man nya syntetiska varianter av olika droger som ibland inte hinner narkotikaklassas fort nog. Då. Och sen finns det en rad olika sätt att ta droger på. Det finns en stark uppfinningsrikedom, apparater och attribut för att administrera droger, det vill säga ta dem. Vilket också har lite olika effekt på hur de fungerar. Och sen tror jag de flesta väl medvetna om att jorden är ganska globaliserad och droger handlas, säljs och köps mellan olika länder. Så att alla droger finns ju i alla fall i teorin tillgängliga inom alla länder samtidigt. Så det är inte så att ett land har ett drogproblem och ett annat land har väldigt annorlunda, utan det är väldigt mycket korsbefruktningar mellan länder. Och mycket av handeln marknadsförs kanske via internet och distribueras via posten till exempel. Där man kan beställa hem droger på det sättet. Så det innebär att föräldrar till exempel behöver ju även vara vaksam på sina barns datorvanor till exempel. Och när droger under ett enstaka tillfällen under historien har blivit kommersialiserade och fullt ut legaliserade, då tenderar också användningen utav dem att skjuta i höjden nästan exponentiellt. Och det är väl den situationen vi kan vara på väg att träda in i nu då. Jag tänkte försöka förklara vad jag menar med det. För det här är egentligen första exemplet. Jag menar att vi är på väg in i den andra kommersialiserade globala drogmarknaden. Och det första exemplet och det som faktiskt gjorde att droger faktiskt blev förbjudet, det handlar om opiumkrigen och det handlar om 1700- och 1800-talets situation och handelsunderskott mellan Kina och västmakterna. Där västmakterna hade kontroll över världshaven och världshandeln och köpte väldigt mycket varor från Kina. Men det fanns väldigt lite produkter som Kina ville köpa då utav Storbritannien och Frankrike framför allt. Så man behövde hitta ett sätt att jämna ut det här handelsunderskottet. Så man behövde hitta en vara som den kinesiska befolkningen ville köpa. Och lösningen för att komma jämna ut den här ekvationen blev helt enkelt att smuggla den beroendeframkallande substansen opium. Så att Storbritannien återaktiverade då ett gammalt opiummonopol i Indien och så började man producera opium och smuggla till Kina. Och den här smugglingen, en allt ökande volym under århundradena, ställde kinesiska regeringen inför ett ganska intressant dilemma. Vad gör vi åt det faktum att droger så att säga väller in över vårt land, över våra gränser? Hur ska vi hantera den utmaningen? Och man ställer sig egentligen då inför två val. Och de här två valen, huvudsakliga valen får man väl ändå säga, det är aktuellt fortfarande än idag. Det är massor med olika länder som fortfarande står och brottas och väljer och funderar hur ska vi hantera? Ska vi välja att ändra, förbjuda detta handeln? Förebygga användandet och behandla de fall där människor trots allt hamnar i missbruk. Det var det som Kina valde och det har också Sverige valt och de allra flesta länder har valt det. Men det finns också ett alternativt synsätt som går ut på att man mer ska resignera inför det faktum att droger väller in. Det går inte att göra så mycket åt dem. Vi får reglera handeln, det vill säga legalisera den, beskatta eller åtminstone hantera problemen på något sätt. Då. Men Kina valde det första. Man förbjöd handel och man förebyggde problemen och behandlade. Men vad hände när försäljarna då utav droger, vilka ju var de ostindiska kompanierna som tog hjälp av kinesiska smugglare som smugglade opiumet runt de kinesiska tulltjänstemännen. Krig utbröt för att Storbritannien och flottan gick in och beskyddade smugglarna. Kina besegrades i inte bara ett opiumkrig, det första, utan även det andra opiumkriget och som ett resultat utav det så tvingades Kina att legalisera opium fullt ut. Det var upptakten till världens första riktigt omfattande globala narkotikaepidemi. Och varför blev det så? Jo, för att användandet i Kina
eller importen till Kina kom då att ersättas av egen produktion. Och där kan vi prata om en ytterligare exponentiell kraftig ökning utav produktionen utav opium. Så att när Kina själva satte igång och började tillverka detta så steg det upp till nivåer av 35 000 ton i början av 1900-talet. Så mycket opium tillverkades i Kina för 100 år sedan och såldes och hamnade i massor med olika länder. Och det säger ju kanske inte en vanlig dödlig människa särskilt mycket. Hur mycket är 35 000 ton opium i början av 1900-talet? Och då kan det vara lite intressant då att jämföra den siffran med hur mycket som tillverkas i Afghanistan idag. Och Afghanistan är, som de flesta vet, det land som producerar uppemot 90% av hela jordens samlade opiumproduktion. Och hur mycket tillverkas då i Afghanistan 100 år senare? Ja, 9 000. Ja, ungefär en fjärdedel. Många skulle kanske gissa på att det skulle vara mångdubbelt högre siffra än 35 000 ton. Men det här illustrerar någonstans om att tar man ett problem på allvar och gör man rätt saker åt det så tenderar problemen faktiskt att minska väldigt, väldigt kraftigt. Så de drogproblem som var enorma mot slutet av 1800-talet, början av 1900-talet, som spred sig till massor med olika länder, för världshandeln var stor även då, och som det började bildas en opinion mot, ganska omoraliskt att tjäna pengar på människors beroende kan man säga. De drogproblemen tog världens länder hand om tillsammans och man kom överens om att det här ska vi begränsa och sätta stopp för. Och sen tog det halva 1900-talet att komma till bukt med detta, och i och med då att FN tillkom då efter andra världskriget så tog man verkligen ett helhetsgrepp på faktum att narkotika är ett gränsöverskridande problem och måste hanteras av alla länder tillsammans. Och då finns det tre stycken narkotikakonventioner som i stort sett alla länder är överens om, eller åtminstone har varit fram tills bara så sent som för något år sedan när vi börjar nu se sprickorna i detta. Men den samsynen har varit väldigt, väldigt viktig för att begränsa detta problem, och man kan sammanfatta den i en mening vad detta går ut på. Begränsa användandet av narkotika till endast medicinskt bruk och vetenskapliga ändamål. Alltså får man använda narkotika om det görs inom sjukvården, av en läkare, förskrivet, recept, kontrollerat. Har du ont vid en operation, då är det väldigt bra att det finns narkotikaklassade läkemedel som dämpar smärta, men som kanske innehåller opium. Samma medel kan samtidigt vara väldigt riskabelt att använda för andra ändamål och dödar också människor ute på gatan. Av den anledningen så bör narkotiska preparat vara väldigt strikt kontrollerade och använda på det sättet. Så opiater sattes upp tidigt, kokain, men också cannabis var ganska tidigt uppe på listan av förbjudna preparat på det sättet. Och då kommer vi in till frågan, vad har detta att göra med ungdomar? Och vem börjar så att säga med droger? Och då är det intressant också att fundera på de som säljer de lagliga drogerna som inte innefattas av detta förbud. Det vill säga tobak och alkohol. Hur tänker de företagen kring sina konsumenter? Vad är affärsplanerna och vem är det man försöker att locka in för att få nya kunder? Jo, det är framförallt den unga personen. För det är få människor som har passerat sig 30 utan att ha ägnat sig åt något av detta och som helt plötsligt kan få oss att börja använda droger. De företag och de gäng och de kriminella som säljer narkotika och andra droger, de riktar in sig på framförallt unga personer, för det är de har störst chans att påverka. Och det är väldigt tydligt i forskningen att debutåldern kring olika typer av droger, vare sig det är alkohol, marijuana eller kokain, är runt 18 år och uppåt neråt. Det varierar ju såklart. Så att hur bär man sig åt då om man ska sälja och tjäna pengar på narkotika? Då måste man rikta in sig på den unga personen. Och när det kommer till tobak, rätt intressant att studera då. Vad hände under 1900-talet? Ja, vi fick bukt med narkotikan. Väldigt bra. Men tobaken var ett ganska stort problem. Och många av er kanske kommer ihåg hur aggressivt tobaksindustrin arbetade för att sprida sina produkter från olika sektorer i samhället och framförallt få den unga personen att börja röka. För den unga personen är ju helt avgörande för affärsplanen för de här tobaksföretagen. Det finns ganska tydliga sådana citat. De flesta människor vet om någonstans och har vetat under väldigt många decennier, också under 1900-talets andra hälft, att tobak inte är jättebra för hälsan. Men man ändå vill ju betala pengar för en produkt som långsamt förgiftar den, lungor och annat. Hur kan det komma sig om man tänker att alla människor är rationella konsumenter som nyttomaximerande på något sätt? Ja, det finns ju någon form av nytta som cigaretten ändå tillför framförallt den unga personen.
och som företagen väldigt gärna vill skapa den nyttan. Philip Morris, som ju var ett stort tobaksföretag, de ville väldigt gärna ha svar på vad är det som våra kunder söker hos oss eller av att röka. Och de kom fram till då följande citat. Att röka en cigarett är för nybörjaren, det vill säga den unga personen, en symbolisk handling som manifesterar, det vill säga uttrycker, självständighet och äventyrlighet. Självständighet betyder att man håller på att bli vuxen. Och äventyrlighet är ju förknippad med en viss fara, en viss risk. Det finns inget äventyr som inte innehåller någon form av fara eller risk. Annars är det inget äventyr. Så det faktum att cigaretter är lite farligt, ja, det är kanske en del av tjusningen. Och självständighet gör att man snabbar på biljetten in i vuxenvärlden genom att röka. Och det var den rollen som cigarettföretagen såg till att fylla för cigaretterna väldigt, väldigt tydligt hos unga personer. Och hade de väl lyckats åstadkomma de här tankarna hos de unga personerna så bar farmakologin, det vill säga drogen nikotin, beroendet framåt. Så att det var en väldigt tydlig affärsplan, kan man säga, affärsstrategi för tobaksbolagen. Och man åstadkom de känslorna och de tankarna väldigt mycket med bildspråk som Marlboro-mannen, den här ensamma, tuffa cowboyn som ska just signalera äventyrlighet och farlighet. Sen det faktum att vissa kanske rökare ändå var oroliga för hälsorisker och annat, då får du försöka blanda bort den oron genom att dra på någon person en vit läkarrock och göra reklam för ett visst cigarettmärke framför ett annat då. Så att det var så man arbetade förr i tiden. Nu är tobaken ändå, får man nog säga, ganska tillbakapressad, åtminstone i vår del av världen. Men tobaksbolagen försöker väl fortfarande sälja produkter, försöker man sälja e-cigaretter. En modern reklam här med en kvinna som spränger ljudvallen. Men inte ens de kan riktigt vara för rökning längre. Men det har kommit att ersättas, det har kommit någonting annat som träder då i tobakens ställe. Och som jag tror att vi ska vara väldigt uppmärksamma på nu under 2000-talet. Och det är ju såklart cannabis som har kommit att fylla den rollen och som numera berikar kistorna hos de företag som är aktienoterade på olika börser då i USA och som det går att investera även svenska småsparares pengar i eller till och med pensionspengar fram till något, för något år sedan bara då AP-fonderna såg över sina innehav, tack och lov. Men liksom att dåtidens tobaksbolag reserverade uttryckligen rätten för en person att röka till de unga, de fattiga, de svarta och de korkade, vilket är ett explicit citat från tobaksvd:arna, så är den här föreställningen om att jag har rätt att göra vad jag vill med min kropp så länge ingen annan drabbas. Det är väldigt bra för business att kunderna tycker så på det sättet. För då hamnar väldigt mycket av ansvaret för de vanebildande produkter, den aggressiva marknadsföringen och reklamen, den hamnar på individen. Och den handlar i synnerhet på individens föräldrar om man är minderårig som inte har lyckats uppfostra barnet tillräckligt väl för att stå emot alla de marknadsföring och knep för att liksom snärja den unga personen in i ett begynnande bruk, vanebruk, missbruk, beroende, vad man nu väljer att kalla det. Det är väldigt tydligt nu att cannabis är det som säljs och väldigt aggressivt marknadsförs och trycks ut mot de unga personerna. Framförallt i Nordamerika, i ett antal amerikanska delstater som man har legaliserat. Men också då framförallt kanske i Kanada som ju är hela landet har legaliserat och dit industrin nu omlokaliserar sig. Då. Prognosen ser ju såklart ökande ut. Viktigt för industrin att få det att framstå som att det man säljer, det är inte bara illegal narkotika på något sätt utan det är någonting positivt, det är någon medicinsk sak, det är någonting väldigt bra för kunderna som man säljer. Så man försöker sälja det man kallar för medical och det man kallar för annat. Då. Så att det är ungefär så det ser ut. Och vad är problemet då med denna drog och vad blir liksom implikationerna från det här? Jo, cannabis är ju en växt. Det finns olika varianter. Den innehåller olika ämnen. Några av de ämnena, det vill säga 60-80 av de ämnena, är så kallade cannabinoider. Och det hörs lite grann på namnet. En cannabinoid är ett ämne som finns i cannabis. Bara de två viktigaste heter THC och CBD. Men det finns också kroppsegna cannabinoider. Det finns alltså naturliga cannabinoider i alla våra hjärnor. Och de naturliga cannabinoiderna, de är annorlunda. De är väldigt viktiga för hur hjärnan bygger nya nervbanor och hur en tonårshjärna mognar till en fullvuxen, kan man säga, hjärna. Men i cannabis då, 60-80 cannabinoider, de två viktigaste heter THC
och CBD. THC är det som man kan lite förenklat säga framkallar ruset och är potens. Ju högre THC-halt, desto mer potent är plantan. Och det är också det som människor som säljer cannabis eller odlar cannabis vill ha ett så högt THC-värde som möjligt, för det brukar efterfrågas av kunderna. De som gillar den här drogen, de kanske är förälskade av den eller gillar att argumentera för den, som en del personer gör. De är ganska snabba med att påtala att det finns minsann någonting positivt i den här plantan. Det finns ett annat ämne som heter CBD och den har faktiskt vissa medicinska kvalifikationer, och det går att forska fram olika mediciner och läkemedel ur den. Och den har antipsykotiska egenskaper bland annat. Så att i cannabisplantan innehåller ju massor med olika ämnen, och THC och CBD är ju de två viktigaste att känna till. Hur det var sig på 60-70-talet så är det en väldigt stor skillnad mellan hur hög THC-halten är då jämfört med idag. Och över hela västvärlden har man väldigt tydligt sett en hög ökning då av graden THC på genomsnittlig nivå. Så att därför kan man inte riktigt säga att cannabis är bara en drog, utan det beror ju väldigt mycket på de beståndsdelar som plantan innehåller och de olika sorter. Så via växtförädling och annat så har halten THC drivits upp. Och skillnaden förr i alla fall mellan hasch och marijuana, vilka är droger som båda kommer från plantan, det låg då i att haschet var starkare än marijuanan, hade högre halt THC än vad marijuana hade. Idag är det inte säkert att det är så, för att THC-halten har gått upp i båda beredningarna. Så både hasch och marijuana kommer ifrån cannabisplantan. Sen finns det även syntetiska cannabinoider, spice. Och det är alltså flera typer av droger som är skapade syntetiskt för att likna de effekter som cannabis ursprungligen har. Men som fram till för 4-5 år sedan, då den här drogen var ganska stor i Sverige, blev väldigt riskabel och hasardfull och kom att döda en hel del svenska ungdomar. Idag så är det många som menar att spice inte är särskilt aktuellt längre. Det finns inte kvar så mycket. Men hur säljs cannabis? Hur marknadsförs det? Vad är det för bildspråk man använder? Med vilka metoder? Och en hel del av dem kan man säga liknar väldigt mycket det som tobaksbolagen har använt sig av. Det handlar om att intressera människor, framförallt unga, för sina produkter. Men bildspråket är ganska annorlunda. Det är inte längre den här tuffa, ensliga Marlboro-mannen som man säljer med, utan det är ett annat bildspråk. Mycket som utgår från det man kallar för medical, eller hälsa, eller rekreation. Och det illustreras bland annat i följande bild, vilket kan vara svårt att koppla kanske till narkotika eller en drog. Men det är väldigt tydligt, det här är ett väldigt typiskt exempel på hur cannabis kan marknadsföras. Så det här är såklart då från USA, där den här typen av reklam är laglig, i alla fall i Colorado. Och man pratar om cannabisturism, var du kan köpa det, var du kan bo, hur du kan åka dit och annat. Och här kan ni notera en viss sifferkombination som står över boendeskylten där. Och det är en sifferkombination som står 420. Och för er som inte känner till det så är det alltså en cannabisreferens. Det står för ett datum och ett klockslag. Datumet är 20 april, månaden 4, dag 20, och klockslaget är 20 över 4. Och det har kommit att symbolisera någon form av cannabishögtid där anhängarna till den här drogen, och det ska ju sägas att det finns väldigt starka anhängare som är väldigt förtjusta, får man ändå säga, i sin drog. Och de skapar många kulturella och subkulturella uttryck och referensramar kring den här drogen. Så begreppet 420, eller klockan 20 över 4, det är en tydlig referens till cannabis. Och om man som förälder eller vårdnadshavare eller person som arbetar nära ungdomar hör ungdomarna prata om det här, skriva det någonstans i något kommentarsfält eller i någon internetadress eller vad det nu kan vara, då kan man ge sig 17 på att det är cannabis som det åsyftas. Och det vet alla som känner till det, men sällan så vet vuxna det, vad det betyder. Men det här är ett sätt som cannabis säljs på. Det här är ett annat. Uppfinningsrikedomen kring den här drogen har tagit den ganska långt bort. Så att det här är numera också cannabis, kan man säga. Det är inte riktigt längre den här gröna plantan som växer fritt i naturen, organiskt gröna, vackra, utan det här är högkoncentrerat THC-vax, väldigt, väldigt starkt, som ska efterlikna och marknadsföras som en diamant, kanske för att ge någon anspelning på lyx på något sätt. Som man dabbar, drar i sig alltså. CBD då, det är inte det som är narkotikaklassat, utan det är ju THC-et.
Men CBD är den här andra cannabinoiden som är viktig att känna till i cannabisplantan och som väldigt mycket av marknadsföringen kring cannabis utgår ifrån, får man säga. Dess förment positiva eller medicinska egenskaper som oftast är kraftigt överdrivna, ska sägas. Så att det här är body lotion. Det finns mycket hudvårds- och hälsoprodukter som säljs på det här sättet och marknadsförs även i Sverige. Och sen ska ni veta att det finns ju olika segment utav marknaden som man når med olika reklambudskap. Och ett marknadssegment nås med den här typen av budskap riktat mot, får man anta, unga killar framför allt som gillar denna livsstil antagligen. Man vill få cannabis att förknippas med detta. Det har inte jättemycket att göra med förmågan att bygga muskler eller snarare ingenting, mig veteligen i alla fall. Men det är ändå ett sätt att sälja in livsstilen tillsammans med cannabis. Och det är klart det är många som upprörs över den här typen av reklambudskap, och hör man till dem som tycker att den är sexistisk, då finns det ett skräddarsytt annat budskap som kanske passar just dig. Du kan nämligen ansluta dig till puffragetterna, det vill säga anspelning på suffragetterna, vilka ju kämpade för kvinnlig rösträtt i Storbritannien för ungefär 100 år sedan. Så att det spelar ingen roll vem man är, vad man tycker, vad man har för värderingar. Det finns budskap som anpassar det till var och en numera om att man ska använda cannabis. Så marknadsföringen är ganska aggressiv, får man ändå säga. Man vill bort från föreställningen om vanligt folk. De flesta har ändå föreställningen av att cannabisanvändare är ganska misslyckade. Eller stoners. Begreppet stoner signalerar ju någonstans att man är stenad. Man kanske tappat engagemanget, drivet, sitter pårökt och kanske inte jättemycket händer. Många människors uppfattning om cannabis lyder på det sättet. Och det hatar ju industrin. För industrin är det ju väldigt viktigt att normalisera sina produkter så att vem som helst ska kunna använda det. Väldigt mycket av marknadsföringen går även ut såklart på att återbekräfta och hamra in budskapet om detta som positivt, medicinalt och välbefinnande. Då. Så det här gröna apotekskorset ska då ge de associationerna. Organisk, paradisisk, organisk terapi. Pot. Och återigen, industrin är superglada att få kunna rida lite grann på sådana här aktivistiska uttryck och subkulturella företeelser som just 420 återupprepas i reklamen här. Då. Ibland när man pratar med duktiga ungdomar, pålästa, intelligenta, så förklarar de ibland hur fruktansvärt hemskt det är med alkohol som en väldigt hemsk drog. Det behöver man inte gå in i jättemycket, men numera finns det även cannabisöl. Och det ser vi tydligt i drogvaneundersökningen att cannabisvännerna är sällan, skulle säga, nästan aldrig nykterister. Utan de som avhåller sig allt, en viss grupp ungdomar. Och så finns det en annan grupp ungdomar som både röker och dricker och använder droger. Det är sällan så att du hittar någon som inte dricker men som använder cannabis. Men ofta låter det på så när ungdomar diskuterar om det. Då. Cannabis marknadsförs och säljs in, ska vi säga, på ett lite annorlunda sätt då, än vad tobaken gjorde. Och som vuxen är det bra om man kan vara vaksam och se igenom också de dolda antaganden som industrin använder sig av för att just intressera unga människor för cannabis. Det handlar mycket om att använda sig av särskilda ord som hög, organisk, grön, wellness, meditativ, sådana här implicita antaganden som man vill liksom hamra in hos människor. Så det är kanske inte jättekonstigt att ungdomar i Sverige har blivit ganska mycket mer liberalt inställda till den här drogen i allmänhet och kanske narkotika också. Med tanke på den väldigt aggressiva marknadsföring som har skett. Men vad är riskerna med det då? Är det så farligt? Vad är det som cannabis gör? Framförallt så handlar riskerna med den här drogen om den unga, mognande hjärnan. Resan eller processen där hjärnan bygger nya nervbanor och mognar och blir till ett hälsosamt och robust organ, eller vuxen hjärna. Och jag nämnde tidigare att det fanns naturliga cannabinoider, alltså ämnen som förekommer naturligt i oss människor, i våra hjärnor, som är ganska viktiga för just den processen när hjärnan bygger ihop sig självt och också prata med sig självt. Den reglerar kommunikationen och det är det systemet som störs en del när du tar cannabis. Och på vilket sätt då? Hjärnan består ju av över 100 miljarder nervceller, väldigt komplext organ. Och de här nervcellerna, de kommunicerar med varandra hela tiden. Så fort vi tänker någonting doftar, vi tänker en tanke, så sker elektriska impulser som går från en nervcell till en annan. Och mellan två nervceller så föreligger då synaps. Det vill säga ett utrymme som är mellan nervcellerna. När en elektrisk impuls går från en nervcell ut i armen eller axonen, släpper iväg små ämnen representerade av röda bollar i den här bilden. De vandrar ut i synapsen, alltså signalsubstanser, små kemiska ämnen, fastnar på mottagare.
på andra sidan, receptorer, engelskans receive. Och då finns det olika receptorer som är mottagliga för olika signalsubstanser. Och en utav hjärnans mest vanligt förekommande receptorer heter någonting med cannabinoider. Den heter cannabinoidreceptor 1. Förekommer på väldigt många olika delar utav hjärnan. Och här på bilden kan ni då se alla de olika platser där de här cannabinoid 1-receptorerna då förekommer. Och vad gör de här naturliga cannabinoiderna? Jo, de fungerar som hjärnans interna kommunikationssystem. De reglerar hastigheten och trafiken av andra signalsubstanser i synapserna. Så det är ett väldigt viktigt system för hjärnan, hur den fungerar. Och de reglerar dessutom byggandet av nya nervbanor. För saker vi gör ofta blir vi bättre på, och de nervbanor som används ofta blir tjockare. Det bildas ett fettlager runt dem och hastigheten går därmed mycket fortare, och vi behöver knappt ens tänka efter kanske när vi gör en viss rörelse tillräckligt många gånger. Det är också en process som styrs av de här naturliga cannabinoiderna. Och då kommer vi in då på vad cannabis gör. THC som finns i cannabis liknar molekylärt sett en kroppsegen cannabinoid som heter anandamid. Så THC vandrar in i synapserna, sätter sig och blockerar vissa av de här cannabinoid 1-receptorerna. Och då störs det här naturliga kommunikationssystemet av cannabis. Och det är på det sättet som cannabis får en effekt. Och det är också därför det får större effekt på den unga, mognande hjärnan än vad det har på en vuxen hjärna. Notera då hur många receptorer och hur många ställen då, därmed hur många ställen i hjärnan som kan påverkas vid berusning då av cannabis. Och där THC kan fastna och interagera. Och notera också hur många områden som påverkas, som har många sådana här receptorer. Muskelkoordination, minne, att du får svårare att komma ihåg saker, det är en väldigt tydlig konsekvens av cannabis. Belöningssystemet, det som gör att vi får en positiv känsla av sånt beteende. Hjärnan belönar sånt beteende som egentligen är bra för oss. Det är också belöningssystemet som drogerna påverkar och ger en väldigt kraftig utslag av dopamin bland annat. Främre delen av hjärnan innehåller många funktioner för bedömning, fatta beslut, problemlösning, tänkande. Samordning, sinnesintryck, rörelsecentra. Allt förutom synen egentligen i den här bilden har ju många sådana här prickar. Men då kommer ju 10 000 kronors frågan. Hur mycket påverkas? Vad är det som händer? Går det från 0 till 100 på en gång? Nej, så är det ju inte. Men man kan dela in det på kort sikt och på lång sikt. Så på kort sikt så har det effekter bland annat på sinnet, sinnesförändringar, det vill säga att du mår annorlunda. Förändringar i tidsuppfattning. Det kan ungdomar ibland vittna om eller berätta att ett rus som har varit sig i 3 timmar kan upplevas mycket, mycket kortare än så. Förändring i humör, också någonting som föräldrar kan hålla utkik på. Kroppsmotorik. Svårigheter att tänka och problemlösning, försämrat minne och sen för vissa, inte alla, men risk för hallucinationer, delusioner, det vill säga vanföreställningar och även psykoser. Och de här kommer från amerikanska hälsomyndighetens forskningscenter NIDA. Det här är ju på kort sikt, inträffar alltså relativt fort då. Och då är frågan hur mycket och vad händer? Och man kan åtminstone säga att det finns väldigt mycket att vinna på att upphöra med ett cannabisanvändande. Mycket av de här förmågorna kan återkomma om man lämnar hjärnan i fred, och hjärnan kan bygga tillbaka en hel del. Men fortsätter man, i synnerhet under tonåren, så riskerar man en lite mer allvarlig långsiktig påverkan faktiskt på själva hjärnans mognad. Och det här citatet är från samma myndighet då. När marijuana-användande påbörjas under tonåren så kan drogen reducera tänkandet, minnet och lärandefunktioner och påverkar hur hjärnan bygger kopplingar mellan de områden som är nödvändiga för dessa funktioner. Så det handlar om hur den unga mognande tonårshjärnan bygger ihop sig till ett hälsosamt och robust organ. Det är framförallt det som är stora risken med cannabis i tonåren. Frågan är då, kan det här få lite mer långvariga konsekvenser? Och här är forskningen osäker, men det finns studier som tyder på att det kan ha kroniska effekter och det behöver beforskas mer. Men en väldigt intressant och omtalad studie tyder då på att ihållande cannabisanvändande påvisar en neuropsykologisk nedgång från barndom till ung vuxen ålder. Det vill säga en försämring i intelligens även. Men så finns det också
andra saker som inte har att göra med tänkandet eller intelligens, utan vår hjärna innehåller ju så mycket mer. Hur vi mår, vem vi är, vår personlighet, den psykiska hälsan och annat. Det finns en risk för psykos. Man har under många år varit svår att liksom exakt härleda och bevisa, men som man sedan ganska lång tid tillbaka numera har så pass mycket data på att säga att det finns goda skäl, i synnerhet med långsiktigt användande av stark cannabis, som ger en ökad risk för att utveckla psykoser. Poäng att varna unga framförallt för detta. Och sen finns det samband som är ganska välbelagda, men där återstår fortfarande att bevisa vad som orsakar vad. Men man har sett starka samband mellan då hur de som använder stora mängder cannabis och hur väl tillfredsställda de är enligt egen rapportering med sina liv i allmänhet. Hur deras mentala hälsa är, hur deras fysiska hälsa ser ut och hur stora relationsproblem de har. Och det kan ju vara så att cannabis träder in och kväver ut en del andra relationsproblem, om man får spekulera lite då. Självklart är den här drogen beroendeframkallande, men det finns också andra droger som är kanske än mer beroendeframkallande. Och det betyder ju inte att alla som någon gång har testat den här drogen kommer att hamna i ett beroende. Så är det ju inte. Risken ökar till 1 på 6 om man gör det som ung. Använder man mer regelbundet så fördubblas risken till 1 på 3 då. Och det kan ta väldigt lång tid för en person och kanske inse att man är beroende av cannabis. För att man ska inse det så måste man ju först vilja sluta. Och innan man vill sluta, det kan ju ta ganska lång tid. Och ofta får du en väldigt, ja, om du gillar cannabis eller fastnar för det, då har du ju en förälskelseperiod där du kan vara väldigt missionerande. Eller många tenderar i alla fall att vara det och liksom vill sprida den här fantastiska drogen till allihopa. Och du kan inte ens förstå hur man skulle kunna vilja ens sluta med den. Men sen visar det sig att vissa kanske försöker och det kanske inte gick så enkelt att sluta med den och då får man försöka då. Så det kan ta ganska lång tid att inse att man har blivit beroende av den här drogen. Och det är någonting annat som har observerats kliniskt hos många i beroendevården i Sverige och i många andra länder, i många olika kulturer och under många olika århundraden. Om vi så går tillbaka till 1200-talets Egypten i Kairos gränder eller om det är i Sverige idag. Hitta exempel på cannabisanvändare som passiviserade, mindre beslutsamma kanske och håglösa eller förnöjda kanske man ska säga med att sitta hemma pårökt och att intressen som tidigare var starka har liksom förbytts till att allt mer och mer kommer att handla om cannabis. Men här vet man inte riktigt vad det är eller hur det går till. Det behöver forskas mycket mer, men det har observerats i alla fall kliniskt hos väldigt många behandlare och annat. Motivationstapp eller amotivationssyndrom som det ibland kallas för. Men så finns det alltid någon som då invänder att kan inte detta vara positivt på något sätt? Finns det inte användningsområden inom medicin och forskning? Kan man inte nyttja den här plantan på något sätt? Jo, det går ju att göra. Här blir paradoxen någonstans att även den mest farliga och riskabla narkotikan, det vill säga opioiderna, de är ju samtidigt väldigt nyttiga inom sjukvården om de används som kortvariga smärtstillande mediciner eller läkemedel. Så opioiderna gör ju stor nytta inom sjukvården samtidigt som de är väldigt riskabla och farliga utanför den. Du kan ju dö utav överdos. Med cannabis så finns det ett fåtal eller ett antal tillstånd för vilket det kan ha lindrande effekt för en viss smärta, motverkar muskelstelhet och kan vara aptithöjande vid svåra cellgiftsbehandlingar och sen några andra också. Samtidigt har dess medicinska kvaliteter ganska kraftigt överdrivits utav försäljarna utav denna drog. Men det finns faktiskt mediciner som innehåller beståndsdelar från cannabis och som är godkända också som läkemedel, men som man inte kan bli beroende utav. Och sen så finns det några andra sätt att ta cannabis på också som inte handlar så mycket om att det är läkemedel, men mer att det är någon form av medicin. Men framförallt är det ju ett säljargument från industrin som vill få sin drog och sina produkter att framstå som någonting positivt. För om det är någonting positivt och om det är någonting bra, hur kan det då samtidigt vara farligt? Och det är den förvirringen som man väldigt medvetet sår och spelar på. Och skälet till att cannabis faktiskt inte uppfyller de väldigt stränga kriterier för att få kallas för läkemedel, det är för att det har inte tillräckligt god evidens och säkerhet för det. Utan det man oftare talar om cannabis som, det är någon mindre sträng variant, det vill säga medicin eller naturmedicin. Eller man kan undanta det från läkemedelsförordningar. Då kommer vi in lite grann på föräldraverktyg och argument. Så vi har pratat om den drogliberala samtiden. Första gången var med opiumkrigen. Sen fick vi kontroll på narkotikan under 1900-talet.
Men däremot hade vi stora problem med tobak som såldes väldigt aggressivt under väldigt många år utav tobaksbolagen med väldigt ohederliga metoder riktade på barn och unga. Tobaksbolagen blev sedermera stämda på miljardbelopp för de skador de orsakade folkhälsan. Och nu är vi under 2000-talet på väg in i en liknande scenario som vi liksom redan har kommit ut ur från med tobak. Men med cannabis som säljs på ett liknande sätt, fast med lite andra bildspråk. Och för att stå beredd och rustad inför det, vad kan man som vanlig dödlig svensk förälder göra åt det? Ja, man kan inte göra så jättemycket åt det som händer där borta. Och väldigt mycket utav budskapen och reklamen och de kulturella intrycken kommer ju till oss från Nordamerika och USA. Men det finns ändå ganska mycket man faktiskt kan göra för att skydda och öka chanserna att ens barn ska fatta bra beslut. Så att skrivit en bok om det ämnet som heter just Droghandboken, guide för föräldrar och andra nyfikna. Och i korthet kan man väl säga följande. Man kan göra ganska mycket som förälder. Det finns inga garantier, det finns inget magiskt du kan ha som helt skyddar eller vaccinerar ditt barn från risken att börja använda droger. Men det finns väldigt mycket som handlar om ett gott föräldraskap som ju har bäring på inte bara risken för att ens barn ska använda droger utan för en rad andra problem som en barn kan råka ut för. Och sen finns det också lite grann som har med droger att göra och det är att man behöver läsa på en del faktiskt ändå för att ha lite svar på tal och känna sig trygg i sitt ställningstagande att ett barn inte ska använda droger. Men kan man som förälder balansera mellan två saker? För det första att ha en väldigt varm och nära relation till sitt barn präglad av ömsesidighet och förtroende. Nummer två, samtidigt ha kontroll, auktoritet, sätta gränser och vara den som är förälder och inte en kompis i sitt barn. Och samtidigt vara vaksam på att det finns krafter där ute. Om det är företag eller reklam eller om det är kriminella eller om det är äldre personer som redan använder droger som inom citationstecken vill att ens barn ska använda droger. Då har man kommit väldigt långt. Och det är såklart någonting som väldigt många föräldrar i Sverige redan brottas med. Hur man lyckas balansera mellan de två polerna. Men det illustrerar någonstans om att det handlar mycket om föräldraskap och ju mer man kan ta hjälp av andra föräldrar att stötta sig och nå till det som på forskarlingo eller jargong kallas för det auktoritativa föräldraskapet, desto bättre är det. Och vad är då ett auktoritativt föräldraskap? Jo, det är just den här balansen mellan varm och nära relation men samtidigt kombinerat med auktoritet. Det vill säga auktoritet behöver man som förälder ha, men det är någonting annat än att vara auktoritär. Och skillnaden mellan de två är att om du är alltför auktoritär, alltför sträng, riskerar att skapa en kyla och ett avstånd mellan dig och ditt barn. Och det riskerar att slå tillbaka i relationen emellan. Så det går att sätta gränser, det går att ha kontroll och auktoritet, men samtidigt ha en varm och nära relation. Kanske inte enkelt, men det är eftersträvansvärt. Även om barnet är intelligent och duktigt och argumenterar väl för sin sak om att han eller hon ska minsann få använda droger bara man sköter skolan och allting funkar, det är ingenting som en förälder bör acceptera. Utan föräldern har den livserfarenhet och den kunskap och vet med sig, kanske av egna erfarenheter, vad det innebär att använda droger som 17-åring. Det kan inte en 17-åring ensamt överblicka fullt ut de konsekvenserna. Så det är förälderns uppgift att ha kontroll och sätta gränser och vara vaksam men samtidigt ha en varm och nära relation. Även om man klarar av att ha ett starkt hjärta inom någon form av fyrkant utav konsekvenser och är superföräldern så behöver man också ha lite argument eller lite kunskap för att inte bli omkullsnackad när det kommer till droger och av väldigt intelligenta och duktiga ungdomar. Så att man behöver veta om. Man måste inte ha alla svaren på hur samhället ska hantera missbruk eller vad vuxna människor får göra. Man kan lämna de diskussionerna därhän. Men man måste känna sig trygg i att ens barn inte ska använda droger. För att barn som använder droger, det riskerar deras kognitiva och emotionella utveckling. Och det råder inga som helst tvivel om den saken. Det är forskarvärlden överens om och det är dessutom de flesta politiska krafter också överens om. Drogdebatten handlar ofta om vad vuxna får och inte får göra. Men man ska vara väldigt tydlig med att ens barn inte ska använda droger. Och det ställningstagandet som föräldrar behöver göra, det är i sig faktiskt skyddande har man sett. Att barn inte ska få använda droger. Vad finns det då för tecken? Hur vet man
att barnet använder, eller hur misstänker man att ens barn eller andra, ens elever eller andra ungdomar i ens närhet använder droger. Och det finns inga fullständiga bevis på något sätt för detta, men det finns ett antal exempel på orostecken eller orosmål man som förälder eller vårdnadshavare eller lärare till exempel kan hålla utkik efter. Har betygen kraftigt sjunkit från ett läsår till ett annat? Oförklarligen så att säga. Det kan vara ett tecken på att någonting inte står rätt till, och det kan också handla om droger. Och istället då kanske för att rakt ut fråga eller anklaga ens barn, använder du droger? Eller jag misstänker att du använder droger. Ett annat sätt kan ju vara att egentligen bara fråga om det man är orolig för. Varför tror du själv att dina betyg har sjunkit så pass mycket? Har du någon förklaring? Och det kan ju mycket väl vara så att barnet ger en fullständigt acceptabel förklaring till varför, så att man inte förstår vad det handlar om. Men ett annat orostecken, är det så att barnet plötsligt, väldigt hastigt eller till synes oförklarligt, har slutat med intressen som tidigare var väldigt viktiga för barnet. Varför slutade du i laget, skollaget eller teatern eller kören eller vad det nu kan vara? Du brukade ju gilla det så mycket. Fråga sådana frågor. Vad hände med de där kompisarna? Vad hände med dina barndomsvänner som du umgåtts med de senaste 9-10 åren? Varför bjuder du aldrig hem dem längre? Vilka är de här nya kompisarna som du umgås med som du inte ens vill berätta vad de heter eller vad ni gör tillsammans ute med? Har stil och utseende förändrats? Det kan ju hända alla ungdomar självklart. Det är inget bevis för att någonting är konstigt, men det kan ju också vara ett tecken och indicium. Har det hänt någonting väldigt stort i ungdomens liv? Också tillfällen man kan vara extra påpasslig och uppmärksam på som förälder. Har barnet börjat använda attribut för att dölja saker som till exempel röklukt? Det kan ju vara röklukt från cigaretter eller från narkotika. Är det en massa sprayer som används? Eller munskölj, ögondroppar för att minska sådana här synliga attribut? Eller hittar man någonting sånt hemma så undrar man varför har mitt barn en massa sånt? Ja, också någonting man kan fråga sig. Och generellt reagera, känner man oro som förälder och hittar någonting hemma som man inte vet vad det är. Man kan alltid ställa sig rimlighetstestet. Är det rimligt att mitt barn förvarar tomma pillerburkar på rummet till exempel? Ja, det är antagligen inte rimligt. Då får man ta det en oron på allvar och följa upp på det. Eller känner man att ens barn har liksom förvandlats till en person eller en varelse som man knappt ens känner igen. Det vill säga kraftigt förändrat humör och beteende som går liksom utöver det som kanske ungdomar ibland kan variera i humör och så. Men om man känner att den här människan känner jag inte ens igen, vart tog min fina unge vägen? Det är också ett ganska tydligt tecken på att det är någonting som inte stämmer. Och det kan ju vara så att det är droger som är förklaringen. Och som förälder är det ju kanske oftast enklare att vara snäll. Man vill väldigt gärna vara vän med sitt barn, och det kostar på ibland att fråga och vara vaksam och reagera på saker. Och att utöva föräldrakontroll helt enkelt kan vara jobbigt, men det är ens uppgift som förälder. Och det underlättas nog lite grann av att man som förälder faktiskt tydliggör för barnet att ni är på samma sida. Det är inte så att ni är två kombatanter mot varandra i någon form av krig där den ena vinner och den andra förlorar. För att ni är faktiskt på samma sida. Föräldrarna vill i de allra flesta fall sina barns bästa. Men ni kan ju vara oense om metoderna för att nå dit. Så det kan ju bli väldigt jobbiga konflikter. Men ni är faktiskt på samma sida och barnen måste känna av det. Även om det blir argt på er för att det inte håller med er i beslut om vad vet jag, om ni inte får vara ute tillräckligt sent eller vara med någonstans, gå på någon fest eller vad det nu kan vara, så är det ju ändå av kärlek som föräldrar ytterst agerar på det sättet. Och det måste framkomma. Kanske i ord, men inte nödvändigtvis. Så länge det barnet känner med sig att det är älskat utav föräldrarna, så blir det mycket lättare för föräldrar att utöva föräldrakontroll. Och det är någonting som beroendevården ofta säger, att de hör från barn som kommer till dem, att en del barn kan uppleva det som att föräldrarna inte riktigt bryr sig om vad barnen gör. Det behöver ju inte vara så, men det är en känsla som en del barn som hamnar i problem då uppvisar. Och är det så att man har en nära relation mellan barn och förälder, och där ni är på samma sida, då finns det ju väldigt många sociala strategier som barn och föräldrar tillsammans kan utverka för att minska de sociala kostnader som barn kanske ibland upplever, och grupptryck och annat. Och är det så att barn vill bli hämtade snabbt från en fest, de kanske inte vill hamna i en situation där de väldigt kostsamt kanske måste tacka nej till droger eller hamna i jobbiga situationer, gör upp om ett system där de kan bli snabbt hämtade utan att behöva tappa ansiktet inför sina kompisar. Det finns ju en rad olika sådana strategier man kan utarbeta. Eller
låt föräldrarna bli skurken. Skyll på föräldrarna att barnet aldrig skulle komma undan med att testa droger. Testar jag det här om jag blir minsta påverkad eller om min mamma eller pappa anar det ens det minsta när jag kommer hem att jag är berusad eller påverkad, då får jag utegångsförbud 2 veckor eller vad ni nu kan hitta på för någonting. Det kan vara ett sätt för barnen att rädda ansiktet på kanske. Och allt sånt, föräldrakontroll, underlättas av om ni lyckas jämna ut de ibland ojämna odds som kan förekomma mellan barns väldigt stora sociala nätverk. De har massor med kompisar, de pratar hit och dit med vänner och klasskamrater och lagkamrater. Medan föräldrarna kanske i allt oftare fall då blir ensamma med fingret i luften och säger nej till allting. Men ju mer man kan sträcka ut en hand till andra föräldrar och bara prata ungefär om någorlunda gemensamma förhållningsregler kring föräldraskap, desto lättare tror jag att det blir som förälder att känna av att man inte är ensam om att sätta tuffa regler eller vad det nu är för regler man har. Så det är någonting som underlättar. Lär känna vännerna till barnen och helst deras föräldrar också och prata med dem. Våga även lita på magkänslan och säg nej till saker som känns fel. Och ibland så kan man inte... Man vet inte riktigt varför det känns fel, men man känner att det gör det och man får en dålig känsla. Man måste inte alltid rationalisera och förklara sitt beslut fullt ut, även om det såklart är önskvärt. Men det är fortfarande ni som är föräldrar, det är ni som är vårdnadshavare för era barn, ni som betalar räkningen, det är ni som bestämmer, inte barnet. Och försök läs av barns beteenden. Ofta är det någonstans i beteendet eller i relationen mellan barn och förälder som föräldrar brukar kunna ana sig till att någonting inte riktigt stämmer eller är som det ska med sina barn ifall det är så att drogbruk uppdagas. Så att ofta är det föräldrarna som är de som är närmast sina barn, älskar dem mest och också märker av först att det är någonting som inte riktigt stämmer. Tillåt inte ditt barn att använda droger. Sätt upp tydliga regler och förklara att det är det här som gäller. För just det ställningstagandet att ni av skälet att ni inte vill att det ska gå dåligt för era barn. Alla vet om att forskningen är överens om att barn inte kan använda narkotika säkert. Det riskerar deras emotionella och kognitiva utveckling. Och av det enkla skälet så accepterar vi inte droger i familjen. För föräldrarna och ni vill barnen det bästa. Och det behöver barnen känna av och känna till. Och föräldrar, ni vill barn det bästa. Och föräldrar spelar faktiskt väldigt stor roll. Och det här kan verka kanske förvånande för vissa som känner att tonåringen inte lyssnar på en eller man känns överspelad. Det förvånade också lite grann forskningen i slutet av 90-talet. Man tänkte att det är mer och mer kompisarna som spelar roll. Mindre och mindre föräldrarna i tonåren. Man har faktiskt sett att föräldrar spelar fortsatt väldigt stor roll för sina barn och är i de flesta fall, kanske inte alla, sina barns stora vuxna förebilder. Och ert ställningstagande att ni inte vill att barnen ska använda droger är skyddande. Det har man sett inte minst i Stockholm, Göteborg och Malmö inom ramen för Trestad-projektet där man tillfrågade ungdomar som inte använder droger. Vad är skälet? Varför använder ni inte droger? Och det absolut vanligaste svaret var: jag vill inte göra mamma och pappa besvikna. Det var ett väldigt tydligt skäl till att avstå från droger. Men skulle det ändå hända då att ens barn använder droger, det kan du göra, så behöver det inte alltid vara stora katastrofen. Det beror helt på var i den här progressionstrappan som barnet har gått. För att många som använder droger, eller vanliga svar, kan vara det var roligt eller alla andra gjorde det. Som förälder måste man ta det på väldigt stort allvar. Varför ens barn uppger att de tycker att det var kul med droger, det är någonting man ska ta på stort allvar. Men ju mer man kan ta reda på de faktiska omständigheterna kring ens barns droganvändande, desto bättre underlag har man för att agera på det framåt då. Är det till exempel kopplat till andra farliga beteenden? Har mitt barn hamnat i klaver med rättvisan, begått brott eller betett sig väldigt illa på olika sätt? Har betygen sjunkit? Finns det psykisk ohälsa i grund och botten? Eller har det hänt någonting väldigt, väldigt jobbigt tidigare eller just nu i barnens liv? Finns det någon uppmärksamhetsstörning eller diagnos i botten? Eller är barnet oärlig eller slirar på sanningen? Det är alla sådana här omständigheter man som förälder
tjänar ganska mycket på att försöka ta reda på, även i en situation där det kan kännas som att det är väldigt kaotiskt och dramatiskt och man kan vara väldigt upprörd, ledsen, besviken, arg på sitt barn, vilket man självklart har rätt att vara. Men ju mer man kan klara av att kanske vänta lite med att ge konsekvenser, åtminstone sova på det någon natt, och det beror ju såklart på hur det har uppdagats, desto bättre chans är det ju att man ger en bra väg framåt sen. För att vad ska man göra i en sån situation? Väldigt jobbig. Det beror ju mycket på svaren på de här frågorna. Vad finns det för någonting runt droganvändandet? Och vad gör man i så fall? Och är det så att man kan tänka sig att ja, men jag har kommit in ganska tidigt. Det kanske är så att som för många ungdomar, man använder någon gång och så går man inte vidare. Man testar och upplever att nej, det här var ingenting för mig. Man kanske gör det någon gång till för att verkligen bekräfta den känslan. I sådana lägen då kan det ju räcka med att öka föräldraövervakningen. Då får man göra tydligt för barnet att du har använt droger. Det är ingenting som vi accepterar i vår familj. Och det är ingenting som kommer att tolereras. Från och med nu så kommer vi att till exempel övervaka rum eller gå igenom dina fickor eller vad det nu kan vara. Man tror inte att barnet kommer att komma till skolan. Ja, då får man göra barnet uppmärksam på att då kommer jag ringa till dina lärare och se till att du kommer. Och det är bättre att informera barnet om att man kommer att göra de här åtgärderna i förväg istället för att kanske bara göra det. Och då kan inte barnet bli riktigt lika arg på en. Men det är klart att det kommer nog att vara en konflikt i början och det får man nog ställa sig in på. Men i vissa fall kan det ju räcka. Öka föräldraövervakningen, ta hjälp av nära och kära som ni kan luta er emot och stötta, för det är en väldigt jobbig situation. Och i många fall så går det faktiskt också bra. Ju tidigare man kommer in desto bättre är ju prognoserna och chanserna för att det ska gå bra. Men det kan också vara så att droganvändningen har kommit betydligt längre, pågått under en längre tid och det finns en rad omständigheter då som är negativa. Och där ett gott föräldraskap faktiskt inte räcker i en sån situation. Finns det någonting som underliggande som behöver hanteras, ja då måste man ju söka professionell hjälp, helt klart. Det kan också vara så att ens föräldraauktoritet är överspelad. I sådana lägen då får man söka professionell hjälp och då får man vända sig till den kommun och den landsting och vård där man bor. Och sen försöka att inte skuldbelägga sig själv heller. Och det kan hända alla familjer och det händer att någonting sånt kan hända. Och det är inte så att det är föräldern som har tvingat in drogen i barnets mun. Det är fortfarande så att barn har en egen fri vilja. Och man kan som förälder inte fullt ut kontrollera vad ens barn gör fullt ut. Det går helt enkelt inte. Så att även om man har gjort allt rätt så finns det inga garantier för att ens barn inte ska använda droger. Det finns ju bara sannolikhet. Så avslutningsvis, finns jättemycket man kan göra för att skydda sina barn från narkotika. Det finns en del saker man skulle kunna säga även till ungdomar. När jag är ute och pratar mycket för ungdomar så pratar jag framförallt om de knep och de manipulationer som industrin använder sig av för att locka och intressera dem in till ett drogbruk och drogmissbruk. Och det är någonting man skulle kunna möjligen ha en diskussion med ungdomarna om. Hur beter sig industrin för att locka in dem? Och vad händer och vad finns det för skäl för dem, ungdomar då, att inte använda droger? Och det är i huvudsak tre enligt mig då. För det första, den unga hjärnan som vi har pratat om. En ganska allvarlig risk för den mognande unga hjärnan som droger, i synnerhet cannabis, innebär. Men sen även två till saker. Det ena är att man riskerar att själv dras in i en ganska rå kriminalitet som finns numera också i Sverige. Man kan hamna i skuldsituationer till kriminella personer och man kan råka ganska illa ut när de här skulderna ska indrivas. Även föräldrar och familjer som kan behöva flytta för att man finns en hotbild eller annat. Och dessutom finansierar ju man med sina drogpengar en allvarlig kriminalitet i Sverige och även i andra länder som är hårt präglade av drogvåld. Men en tredje skäl också är att drogproduktion är ganska smutsig. Det beror på vilken drog det är. Men mycket av drogerna som tillverkas kräver stora mängder kemikalier. Och ibland, som i fallet med kokain, så skövlar man regnskog och kemikalier rinner ut i vattendrag. Dumpas i kanaler i Europa. Väldigt elintensivt när det kommer till cannabis. Krävs mycket apparater för att odla den drogen inomhus. Och den är knappast särskilt grön. Så att skydda den unga hjärnan, bli inte en del av kriminaliteten eller dras in i den. Och vara vaksam och snäll mot miljön. Det är tre argument man skulle kunna framföra till sina ungdomar. Och det var ungefär vad jag hade att säga. Tack så mycket för mig.